Då var det julafton. Jeha! Och bussugen! Är du redo för att öppna massor med paket? Ja! Ja, vi käkade lite tomtegröt i morse och nu blir det väl bara ta det lite lugnt och vänta tills brorsan kommer och hämtar upp oss allihopa. Sen blir det dra till mamma och käka julmat och träffas där sen då. Kommer bli riktigt kul. Och här ja, hon tänker på sin paketöppning, lilla bruttungen där. Nu ska Trollis få en liten paket. Trollis! Trollis! Kom hit därifrån! Kolla vad du har fått! Visa här till oss också, till följarna här. Åh! Det är sådana här man kan göra med godis, så får hon leta själv. Ja, mat. Ja, mat. Trollis! Jättekult ju. Julia, det finns mera. Det finns en till paket till Trollis. Tar vi andra paketet. Vad är det där? Får se. Pinnar. Åh, oh, det där älskar hon ju. Trollis. Ja, hon får en idag och en på nyårsafton. Trollis, du har fått såna här jättespeciella godisar som du älskar. Nu kom hon fram. Finns det en till till Gulla. Ja. Ja. Kolla, du har fått en sån här godisboll eller vad det är. Där! Och där älskar hon. Det torkade äpplen sen. Ja, det är så här torkade äpplen och vad är det? En till till Trollis. Ja, vänta lite. Vad det är, vad det här? Det är inte till. Nej! Då var vi på plats här. I fina Volvo sitter vi nu och ska köra 250 väg. Ja, brorsan. Fan, ja. Ja. Nu är du redo. Ja. Är du lite bakis idag eller? Ja, lite grann. Suvstarten med julölen igår. Nej, det var bara ett par stycken. Ja, var lugnt. Bara några öl. Fan, vi har fått snö också. Ja. Precis i julafton. Skitbra ju. Det är jävligt bra. Busunge! Du öppnar redan några julklappar. Ja, mamma ser det. Ja, god jul till alla. Ser ni, han har bytt jacka också. Ja. Det är för att inte ni följare ska känna igen honom på vägarna när han kommer. Nej, ja, men nu känner ni igen honom. Han har den här jackan på sig. Nej, fy fan. Men det är fint. Ja. Ja, fan. Det är som kör rally. Kolla. Titta. Ja, kolla. Ja, ja, ja. Nej, vi ska gå till, nej, vi ska dra hem till farsan nu och sen dra till morsan och dem sen, ja. Efter det här då. Äta lite julmat och umgås. Ja, som ni ser, vi har snö här i Eskilstuna. Ja. Det har vi. Ja. Fan. Där kommer han. Ja, fin kostym va. Legenden, farsan. Kolla, han är lite vinglig, han är lite bakis tror jag. Han drack igår. Ja, det kan jag vina då. Bra drack, för hjärtat. Drack vin. Jag säger att det är bra för hjärtat så jag. Tjena! God jul, farsgubben. God jul. Är det bra? Grabbar va? Är det bra eller? Ja, det är skitbra. Jag är skitfull, fan. Är det? Ja, skitbra, ja. Har du inte lyxat till eller? Jag tror på vilken tid, ja. Alltså vilken. Jag söp hela natten, jag söp i morse. Oj då. Jag skojar bara. Oj då. Det är bra. Fan, jag trodde att du var full igen. Ja, men jag vet inte. Ja! Fan! Vad har du spritflaskan då? Vi måste ju shotta i julbordet sen. Ja, jag har blandning. Farsan, tog du med dig vindunken? Ja, jag har det i bagageluta. Ja, det är bra. Måste ju shotta på julbordet. Ja, storfamiljen samlar. Oj, vad är det som låter? Det är Kimmy som låter i köket. Vart är vinbärselen? Ja, mästerkocken, ja. Är det här de där magiska ingredienserna ligger? Under de här? Ja, är det där den magiska såsen eller? Ja. Kims hemliga recept. Ja, fint. Ja, här är skinkan i bordet. Den är också gömd. Är det någon hemlighet som gömmer sig?
Kolla så gott. Nami nami. Här blir den utav. Ingen nubbar på bordet, va? Nej. Nej, det blir en nupp till jul. Jag var bortskämd jävla. Ska hon nubba på bordet till och med? Dricka jävla julbuss. Ja, vi får dricka det här. Innehåller ingen alkohol i det här. Rödvin. Ja. Kolla här då. Ja, oh, alla är samlade. Ja. Barnen har vi slängt ut. Ja. Nej, nej, det var eget bo där. Hej, hej. Tysta de här. Jag väntar på att julklapparna ska levereras. Maten är inte så viktig, det är julklapparna som är viktigast. Ja, bakom kulisserna, det är han som är tomten. Brorsan. Passa bältet efter julmaten. Åh, herregud. Jag har osen med din tröja, du måste ta på tröjan. Nu kommer tomten. Oj! Han ser ut att ha lite ont i ryggen också. Var det långt att komma hit? Ja, lite problem med ryggen. Ja, tomten ser lite sliten. Patricia. Aha, Patricia. Max. Max. Han är till och med min följare på YouTube. Är det Max? Julia. Tomten han har det lätt va? Ja, tomten han tar det bara lugnt och väntar på morgondagen. Oj, vad stor paket Patricia du fick. Oj. Det står ju där. Ja, det är du. Sätt dig på bordet. Ja, tomten. Har du ätit mycket julmat då? Du är det? Ja, ont i magen, ja. Nu ska tomten hem. Oj. Det här var priset. Vi har en hel del paket öppna. Patrice, hur många hade du? 14 stycken. Oj, oj, oj. Vad bra. Massa paket. Vad är det? Klytta. Nagellack. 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 Öppna den. Ja, då var vi äntligen hemma. Uff, vi hade slut alltså. Ja, det var så jäkla lida. Jag blev så jävla trött när man käkade den julmaten. Alltså. Man fick så här matkom. Eller så här, jag vill bara gå och sova. Så nu ska det bli skönt att bara vila och ta det lugnt resten av julafton. Vill passa på att säga god jul till alla mina följare där ute. Önskar Vikingakungen.